Hösten närmar sig och med det ökat antal viltolyckor. Polisen Pontus Nilsson säger att det beror på flera faktorer. Jakten på klövvilt börjar och brunstsäsongen kommer igång och djuren rör sig mer än vanligt. Och trots myndigheternas försök att minska olyckorna med viltstängsel och planering av ekodukter så har olyckorna ökat. I hela Sverige har viltolyckorna ökat från 40 000 för 5 år sedan till 48 000 i fjol. Och i sydsvenska länen har det ökat från 12 000 per år till 14 000. För bilister är det viktigt nu i höst att tänka på att det är en plikt att anmäla en viltolycka.